jag kommit på. I varje video jag spelat in har jag haft denna. Och jag hostar i varje video. I alla fall. Nu ska jag visa vad jag har köpt på Ullared. Som sagt, jag orkar inte. Nej, men... jag köpte denna. Som den har gjort. Den kostar väl typ 10 kronor eller något. Ja. Så köpte jag deodorant. Det var inte så kul. Ja, i alla fall den kanske kostar 10 kronor. Den köpte hårspray. Ett skitbra hårspray. Som kostar typ 30-40 kronor kanske. Så köpte den här. Lite Serge Beats. Står Rujuki. Den kostar 50 kronor. Sen i den är den så kort. Ja, vad passar. Den kostar väl 15-16 kronor och sånt. Det köpte jag extra lim. Och extra lim vet jag inte vad det kostar för det. Jag orkar inte hämta mitt sånt kvitto. Och det stod inte på vad den kostar. Ja, sen köpte jag den här. Det är små tofsar, genomskinliga tofsar. Sen köpte jag lite smink. Isadora. Det är rouge, men jag kommer använda som bronzer. Så. Ni ser säkert jättebra. Ja. Mascara. Eller ju förresten. Denna kostar... även. Men typ 30-40 kronor. Så mascaran ser ut så. Ja. Den kostar väl typ... Ja du. Jo, 100 kronor. Eller 99. Sen köpte jag äntligen ett ljust rouge från L'Oréal Paris. Eller jag denna från Isadora, men så det. Så. Och sen så kom det en liten borste i. Men jag tror inte om sådana. De är så hårda. Och de är inte sköna. Nej, jag tycker inte om dem i alla fall. Och säkert att jag viskar typ, men jag har inte alls sån. Och då ska ni vara glada över att jag gör den videon till er. För jag är snäll. Sen köpte jag en concealer från L'Oréal Paris. Ser ni det på ett håll? Jag gör det. True Match. Och den är ganska ljus. Ja, i alla fall. Men den kommer jag använda som highlighter. Se om ni kan se. Han ser typ... Och sen så bara... Som ni ser, den är ganska... Så. Och sen det sista. Ja, jag har köpt en BH också. Den har jag på mig och det kommer jag inte få se. Kanske någon annan gång som jag visar upp den. Jo, så köpte jag den här. Det var inte, alltså den är typ ormskinn. Det var inte den jag köpte. Eller jag har ju köpt den, men... Åh nej. Åh nej. Fan. Så.
sminkborstset med 10 borst. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 borstar. Och då är det först en puderborste, alltså de är jättelena. Den här hela tillsammans kostar väl typ 149 eller något sånt. Och i verkligheten, nej men i andra butiker så skulle den ju kostat, eller på internet skulle den ha kostat typ 300 eller 400. Så jag är jätteglad över den. Först en puderborste. Som ser ut så. Ja. Så. Sen en rougeborste. Som är lite plattare. Ja, ni förstår. Sen en bronzing eller konturborste. Ja, ni fattar det. Sen en foundationborste, men jag tänkte eftersom denna är mindre än den jag har nu. Så. Den är lite mindre. Så kommer jag använda den som concealerborste. Eller jag har redan allt. Ja. Sen har vi en ganska kompakt stor borste. Som till för att sudda ut starka linjer och sånt. Sen har vi en liten alltså alla de här jättekompakta tunn ögonskuggsborste. Sen är det en eyelinerborste som är lite mindre och kompakt. Sen, eller ja, detta är också typ en eyeliner, men jag kommer använda den till ögonbrynen. Så. Också kompakt. Och en lite större sån ögonskuggsborste. Ni ser skillnad. Och sedan en sån här till ögonbrynen och till fransarna. Jo, sen går jag på en till, eller ja, nu har jag testat mascaran. Min kompis har den och säger att den är skitbra. Och den nyser jag snart. Så här blir ögonfransarna. Både långa och många. Kommer korta. När det är stängt ser det ut så här. Så, inte så märkvärdigt. Men så köpte jag detta också. Lite plast på mobilen. Även om ni ser så bra, för jag ser knappt så. Men det är som en spegel. Så ja. Och jag fick med 2 stycken. Och tänkte jag, för att detta är jättetåligt. Och eftersom jag har detta så skadas det inte så lätt. Så om jag får när jag får 1000 views på Readify Me så kan jag giveaway på ett sånt. Det låter sådär. Och typ känd på Readify Me eller YouTube och så. Men det är bara för att jag är snäll. Så om ni vill det så kolla på mina videos. Jag får 1000 views. Jag har typ 600 views tror jag. Så det får jag hålla till. Sen kanske jag gör en giveaway på det. Vi får la se. Om det inte blir typ jätteräckligt sånt som jag antar att det inte blir. Eftersom jag har detta. Alltså jag är skitglad att jag köpte detta. Ja. Men jag hoppas ni gillar videon.